Hej där, Surfers 3 här igen. Ganska många undrar om det här coastal culture. Vad är det för någonting? Själva undrar vi också. Så därför tänkte jag att jag skulle bort och träffa Christian Fannar, en av initiativtagarna till det här coastal culture. Och höra och få honom att berätta lite om vad det är för någonting. Så häng på här bortåt. Hej Christian. Tjenare. Hur är det läget? Det är bra, det är bra. Det här coastal culture. Yes. Har du lust att berätta lite för oss om detta? Absolut. Vi håller på att planera Nordens första sommarkickoff. Och vi tänker att samla alla vattensportsbranscher på ett och samma ställe här i Varberg. 13-15 maj. Och där tänkte vi ha en vattensportsmässa här inne på societeten i Varberg. Vid sidan av det så har vi massor med kringaktiviteter. Vi kommer ha en skimboardpark här borta. Vi kommer ha en skateramp, klättervägg. Uppe på fästningen så kommer vi ha en surfbussutställning, fotoutställning. Vi kommer ha föreläsningar. Massor med testa på aktiviteter. Okay. Så helt enkelt så tänkte vi göra en riktigt schysst sommarkick-off. Härligt, det låter riktigt underbart. Vilka vänder sig den här mässan till? Det vänder sig först och främst till allmänheten. Mm. Helt enkelt öppna upp de här sporterna och få in fler folk i surfing helt enkelt. Härligt. Vad kommer det, är det förknippat med kostnader eller någonting? Kostar någonting för allting, besökarna? Allting är gratis. Så det är gratis att gå in på mässan, det är gratis att testa aktiviteter. Gratis konsert. Vi kommer ha konsert här på scenen, Societetsparkens scen. Fredag, lördag. Okay. Kommer köra DJs på dagarna. Lite större band på kvällarna. Och kommer Kapten Brö där med spela här lördag kväll. Gratis konsert här i Societetsparken. Okej, okay. Du tänkte på så föreläsningar. Pratar om vad är för typ av föreläsningar? Har du lust att bara nämna någonting om detta? Absolut. Vi kommer ha Wave Gardens första officiella presentation. Kommer vi ha här i Varberg. Okay. Var vi även bjuder in olika städer eller investerare att komma hit och boka ett möte med dem. Mm. Så har vi allting från Surfakademin som kommer att prata om passionsdrivet entreprenörskap. Vi har Surfrider Foundation som kommer. Vi har Malin Rapp som kommer att prata om tjejer inom surfing. Mm. Hon som precis vann Red Bull Ragnarok. Vi har Erik Fernholm, en av de duktiga kitesurferna som pratar om jakten på lycka. Så det kommer nog bli lite för alla. Du, alltså detta, det låter helt fantastiskt. När var detta nu igen? 13-15 maj här i Varberg. Tider och sådant hittar jag. På coastalculture.se. Tack så mycket Christian. Se fram emot detta. Absolut. Ah, hallå igen. Som sagt, nu har vi snackat lite med Christian om det här med coastal culture. Det låter ju riktigt spännande och nu ska jag in till Surfers och höra med Putte där, ansvarig för deras del och vad de har tänkt att hitta på under denna helgen. Så häng på här in. Ja, Andreas. Hur är läget med dig? Ja, gött. Du, jag har varit nere vid campus här och snackat lite med Christian, ansvarig för Coastal Culture. Mm. Och tänkte höra lite med dig, vad kommer Surfers att hitta på under denna helgen? Ja, men vi kommer ju vara med på många håll. Vi kommer ju dels vara med på utställningen nere i Sosten med en liten monter och finnas på plats och prata skola och uthyrning och ja, berätta om våran ganska unika affär här uppe på Södergatan. Ja, visst, absolut. Det är det vi kommer göra. Det är många som kommer nya. Mm. Det är ett väldigt roligt initiativ som är taget och det är ju det man ska vara med. För förhoppningsvis kan man få nytt folk till sporten och visa upp detta som Varberg har att erbjuda. Och den här kulturen vi på stränderna. Det är ju ett ypperligt tillfälle. Mm. Sen kommer vi också, för oss känns det ju väldigt som en mest naturliga och roliga delen är ju i våra surfcenter. Ja. Nere i Appenviken, ja, precis. Ja, härligt. Så där, det kommer vi ha öppet lördag och söndag. Okay. Hela dagarna. Mm. Det kommer vara gratis för alla som kommer dit och prova på. Man kommer få låna. Vi lånar utrustning, våtdräkter, allting som man behöver. Lite beroende på hur mycket folk som kommer. Det kommer att vara en kortare period. Man får inte låna hela dagen. Men ändå, det är gratis. Alltså, det låter ju helt fantastiskt. Och det fina med surfcentret är att där finns ju omklädningsrummen. Mm. Där finns allting. Så det är, och alla våtdräkter. Vi har ju
80 våtdräkter där, så att det finns ju till alla att låna. Så det finns ju både SUP, windsurfing, skimboard och vågsurfing som man kan testa på där nere. Och dessutom kommer våra kite-samarbetspartner på kiteskolorna att finnas på stranden till att visa lite grann med kiting och provflugan, övningskite och så vidare. Så vi håller till i södra delen av Afrika. Så vi... där är surfers del i det hela. Det låter som att detta kommer att bli en fantastisk helg. Kommer butiken här uppe på Södergatan, är den öppen också? Ja, den har ju öppet. Som vanligt, fredag, lördag, söndag. Öppet alla dagar. Så att det blir ju såklart att man åker man till Varberg så ska man ju besöka Nordens största surfaffär och en av världens största. Grymt. Ja, det låter som att det kan bli en fantastisk helg. Ja, tack så mycket för detta. Nej.